tackar. Uff, ska bli skönt med lite AV, är du? Ja, det ska bli väldigt skönt. Afterwards. Aj, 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 aj. Tjena gubbar, tjena, hallå, tjena. Ska du ha något att dricka? Ja, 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 absolut. Vad finns det för någonting? Ja. Jag kör lite sån te på älggräs idag, men det finns en god cider här på jästa äpplen, har jag hört. Ja, ja, ja. Nej, men du, jag funderar på om inte jag ska ta en öl idag. Är det någon som vet om det finns några goda sorter, eller? Ta en sån här pale älg. Sketgod, tack. Åh, tack. Ja, men skål då, hörni. Då finns det ingen som tar en. Då är man skogens konung i baren. Yeah. Ja, på tal om skogens konung, har ni hört hur det går för Helge förresten? Ja, ja, ja. Du vet, han passerade 11:e kameran var det nu i torsdags. Så att Abbo, du var här precis när som helst alltså. Asså. Ja, ja, ja. Mm. Hörde ni förresten, han söp sig full hemma hos Andersson på hans jästa äpplen. Ja, jag såg det. Det var knappt så han tog sig över Ångermanälven. Du förresten, hur gjorde ni i år? Simmade ni eller? Ja, du vet, det är bra för mina leder. Jag vet inte. Det där kalla vattnet, jag tycker jag blir bara stelare i lederna. Så att, jag tog bron i år faktiskt. Ja. Själv tog jag ju bussen. De har ju börjat med en sån här seniorälgrabatt, vet ni. Så att, jag tänkte, ja, det är ett förmånligt pris och det kan jag väl ändå kosta på mig så här på älgdrädrar. Skål för det. Skål. Nej, men Helge! Det var på tiden du. Var har du hållit hus? Jag var hos Andersson och han bjöd på någon cider och äppelcider. Jag fick sån jävla baksmälla. Det var knappt jag tog mig över älven. Och då tänkte att jag skulle lyfta för att ta mig fram snabbare. Och ja, då fick jag ju syn på ett sånt där älgövergångsställe. Ett sånt? Ja, ja, just det. Ja. Och då tänkte jag att jag kan ju inte stå här på sidan av vägen och ingen som ser mig. Så jag gick ut och ställde mig mitt i vägen och då. För de skulle se mig strålkasta skenet. Och då kom det ju en bil. Ja, ja, ja. Körde på mig. Nej. Och, som tur var hade jag ju bytt höften för 2 somrar sedan. Han körde rätt in i titan. Ja, jag klarade mig med lite blåmärken, men bilen, skärmen såg ju för jäkligt ut. Ja, ja. Och sen, ja, och jag blev ju så rädd. Så jag sprang upp i skogen, skulle klättra över ett sånt där stängsel. Jag trasslade in hornen där och hängde där som en borttappad vant i det där stängslet. Då kom det en med kamera skulle filma mig. De inte skäms, va? Ja. De skäms inte. Och då fick jag ju höra av min familj sen att jag är med på något viralt på Highlights. Ja, Highlights. Ja, tillsammans med en utter. Helge, kolla här då. Du har ju gått viral. Nej, jag har inte gått viral. Jag har gått från Kullberg. Ja, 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 men det är säkert bra. Ni vet, de har ju fått konkurrens nu innan Slow TV. Ja, konkurrens från vilka då? Jo, men de har börjat livesända riksdagsdebatterna. Fast vet ni vad? Där händer ju faktiskt mindre än vad det händer här hos oss. Ja, det kan jag tänka mig. Nu är de här journalisterna här igen. Nej. Ja, jag kan väl ta det då. Nej men hallå. Alltså, vad gör ni där inne? Ni ska ju vara ute i skogen. Vad har du att säga till ditt försvar? Ja, okej. Okay. Ja, du ska få en kommentar med. Jag tänker bara säga det här en gång, så lyssna noga nu. Varje dag så ber jag om ett mirakel, att ni ska sluta upp med detta spektakel. Varje år ni oss filmar, men säg vad får vi? Saknar huset att vår sortens tacka, mindre saker har fått älgar att lacka. Lyssna noga när jag säger,
att vi har fått nu. Ge dem från våra skor. Låt oss sitta på vår jord. Inga foton eller film. För vi har fått nu. Att lämna gläntan utan att höra drönare som surrar bredvid mitt öra. När jag står naken i floden, då står ni med teleobjektiv. Sluta glippa när vi traskar i träsket. Stäng av tvn och rör på fläsket. Sänds i 400 timmar. Vad har ni för liv? Gera från våran skog. Låt oss sitta på vår krog. Inga foton eller film. För vi har fått nog. Alltså, har jag nu tolkat detta rätt? Att ni inte kommer tillbaka till nästa säsong? Du, dra åt skogen. Titta där, Bosse. Ja, han gav upp det här med älvandringen. Satsar på kasinoreklam istället. Cash is king. Oh, men de har fått konkurrens i Slow TV i år. Jag menar, kolla bara på de här riksdagsdebatterna. Kolla vilket tjat jag har varit om det här slukhålet i Stenungsund. Tänk om de la hälften av den här tiden på att laga hålet istället. Då har vi inte haft någon debatt. Ja, där ser man hur det går när vi har så mycket utlänningar på våra motorvägar att de kollapsar. Nej, vi måste begränsa den här invandringen. Ja, där ser ni hur det går när tidavtalet påverkar regeringen. Inte ens en vägsträcka kan de hålla i skick. Och med det sagt, det är slukhål. Det hade ju aldrig uppstått under en socialdemokratisk regering. Ja, där ser ni hur det går när man anlitar privata entreprenörer. Nej, hade man använt våra statliga byggföretag, då hade de haft koll på underlaget. Det här går ju inte längre, alltså. Den här utbildningen i vägbygge i Sverige, det måste ju förändras. Vi kan inte komma sist i PISA-undersökningen varje år. Se hur det gick för tornet i PISA. Alltså, tänk vad klimatet kan göra för naturen. Om det inte hade regnat så mycket så hade det aldrig blivit det här jordskredet. Miljöpartiet kommer lägga fram ett förslag om skatt på regn så att detta elände kan begränsas. Och med det tackar jag för mig. Alltså, jag blir bestört när jag tänker på moralen här i landet. Fattar inte folk att de belastar sjukvården när de kör ner i slukhålen? Ja, regeringen ser allvarligt på det här slukhålet. Vi har sett hur djupt det är och vi tänker gå till botten med det. Jag kommer även att tillsätta en utredning som ska se över lagstiftningen mot jordskred. Ja,
I alla fall tur att de är överens om en sak. Att det här med slukhålet, det var en riktigt dålig idé. Hej, hej. Om man kommer till Orsa och märker att man inte orkar med hela Vasaloppet, så finns det faktiskt 3 vägskyltar man kan välja där. Jaha, vad står det på de skyltarna då? På den ena står det Helvetesfallet 11 kilometer. Sen så har du Storstupet 6 kilometer. Och sen en skjutbana på 2 kilometer. Alltså, förr i tiden så satt de här byfånarna där nere på torget och ljög. Ja, och nu sitter de i Sveriges riksdag. Alltså, förra året så bröt jag armen på 2 ställen. Ja, men du ska inte gå på såna ställen. Det var 2 kannibaler som gick på avenyn i Göteborg. Högst osannolikt. Plötsligt så säger den ene, är du god eller? Har du hört att sillen är dålig i år? Nej, men vad säger du? Mm. En lilla till och med blivit inlagda. Alltså, nu har jag äntligen köpt en jättebra hörapparat. Jaha. Och vad kostar den då? Åhléns. Första gången jag såg dig, då väcktes något inom mig. Du var allt som jag velat ha, och jag känner samma sak idag. Du var så vacker då, som något jag aldrig kunnat nå. Sen dess vill jag bli ett med en Nobelbankett. Jag lärde mig om mat och vin, om fin bestick och dyrt porslin. Men trots att jag vet allt om dig, så vill de inte bjuda mig. Kommitté, nu står jag här och ber på mina bara knän. Ber om att få vara gäst på era Nobelfest. Öppna er dörr och säg att ni vill ha mig här. Se den fina skrut jag bär. Kan jag få vara med? För om ni öppnar er dörr och bjuder in till ert kalas, skulle jag vara i extas. Då vore allting perfekt. Om ni öppnar er dörr. För gammal så väl som ung, tänk att få mingla med vår kung. En hel dag fylld av lyx och flär, det tycker jag att jag är värd. Och nu står jag här med en dröm som jag jämt med mig bär. En dröm om lilla jag på en Nobelmiddag. Öppna er dörr och säg att ni vill ha mig här. Se den fina skrut jag bär. Kan jag få vara med? För om ni öppnar er dörr och bjuder in till ert kalas, skulle jag vara i extas. Då vore allting perfekt.
bjud in mig in på ett galej och säg att jag får på Nobelmiddagen gå. Kalas, för då skulle jag vara i extas. Då vore allting perfekt. Om ni öppnar er dörr, öppna er dörr. Och skriker, dammet ramlar ju ner ifrån kristallkronorna. Förlåt. Alltså du är lite tidig, men absolut välkommen. Kom in här bara, ska du se, dörren är öppen. Tack så mycket, tack. Ja, ja, ja. Det är en stor ära det här. Ja, ja, ja. Och du, här kan du hänga av dig rocken. Varsågod och okay, göra ja. Det. Och du, nu när du ändå är lite tidig, skulle du kunna tänka dig att hjälpa mig att duka lite? Ja, ja, det kan jag väl göra. Men tack snälla, de andra kommer om en liten, liten stund. Vad ska vi se? Så bra. Du, jag måste säga att det ser större ut på TV, men så kan det väl vara kanske. Ja. Gaffeln ska vara på vänster sida, ja. Ja, men det vet jag väl redan. Du, här, ta vinet och häll upp lite så. Men vad gör du? Jag måste ju provsmaka varje glas. Det kan ju vara förgiftat. Ja, ja, nu när du säger det. Jag kan tänka mig att det är rätt stor hotbild vid såna här evenemang. Så det kanske är smart faktiskt. Välkomna allihopa. Kom in. Dörren är öppen. Ja, men hej på er. Vad trevligt. Vad trevligt. Så varsågod och slå in ner. Tack, tack. Så. Bra. Nu ska vi se. Vad bra att ni tog med stolar i år igen. Det uppskattas verkligen. Ska vi se. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ska vi se. Undrar vi har någon mer stol. Vi ska se om vi har någon i förrådet någonstans här. Jajamensan. Jag tänkte att jag skulle presentera. Vi har nämligen fått en liten ny medlem här i våran... Vi i Nobelisterna. Hurra! Nobelisterna? Hurra! Vad är det för något? Ja, det är vår lilla förening. Ja, välkommen till klubben. Tack då. Så allihopa, välkomna till det årliga genrepet. Och precis som vanligt... Så inleder vi den här kvällen med en liten nobbe. Så vi sjunger nobbevisan. Åh. Alfred uppfann dynamit, dynamit, dynamit. Om man hade skapat sprit, skapat sprit, skapat sprit. Hade våran kära nobbe fått sitt namn av denna gobbe. Kanske vi en lördagskväll tagit oss en stor Nobel. Skål, skål, skål. Pang. Ja, oh, men nu är jag faktiskt hungrig. När ska vi äta? Ja, ja. Som vanligt i år är det jag som står på förrätten. Och till förrätt serveras en falsk sköldpaddsoppa. Falsk? Det hade vi förra året också. Ja, ja. Men nu är det faktiskt så. Det har vi ju varje år. Nu är det ju faktiskt så att min farfar,
Nu börjar han igen. Min farfar var på Nobelmiddagen 1921. Mm. Han var diskare. Mm. Och det är således den enda tillgång vi har till en meny. Mm. Ja, rå hit med den där sköldpaddsoppan. Smaklig måltid. Mums, filibabba! Men du, Märta, skulle du inte kunna dra den där anekdoten om grevinnan och ambassadören? Jag tror att den unge mannen här skulle uppskatta det. Ja, nu var ju det faktiskt ett tag sedan det här hände. Det var kanske 1973 eller så var det 74. Mm. Alltså, men hur som helst, ambassadören... Alltså ambassadören lutar sig fram mot hertiginnan och viskar. Jag säger som kungen sa på Nobelmiddagen 48. En till tack. Ja, det var en god dessert. Har du gjort något särskilt med den i år? Nej, det är samma som förra året. Ja, likadan menar du väl? Nej, du vet att jag inte gillar att laga mat. Jag tog resterna som blev över. Så, kör. Så, nu har vi nämligen nått till själva höjdpunkten av den här kvällen. Så nu ska vi ta och ringa till Nobelkommittén och se hur många platser vi får vid årets Nobelmiddag. Ring! Ja, hej! Ja, det var vi från Nobelisterna. Hurra! Nej. Ja, precis. Ja, hur många platser? Ja. Nej, men säger du det? Jaha. Jaså. Ja. Men då får vi tacka så himla mycket. Ja. Hej. Vad sa? Nej, vi fick inga platser i år heller. Men vi fick gärna komma och hjälpa till med att städa den 11 december. Vi Nobelisterna. Hurra! Nu står vi här inför er i finalen och känner oss så nöjda. Vår seskräcken försvann. Vi som har gått in och ut ur dörren, som tur har varit öppen, så alla på scenen hann. Hos tandläkaren vi lärde oss hur man skapar vår handskar och kondomer av latex i ett kar. Och älgen över scenen spankulerat, för kameran defilerat i väldigt sakta mak. Laddat våra bil för lång semester och efter alla tester vi hoppas vara på väg. När elen flödar i den nya bilen, vi satsar hårt på milen och lossar våra band. På banken med dess höga ränta, vi ville längre vänta på pengar vi ska ha. Så står vi alla här på scenen, ja alla står på benen, fast kvällen snart är slut. Juhu! Nu står vi här inför er i finalen och känner oss så nöjda, vår scenskräck den försvann. Vi som har gått in och ut ur dörren, som tur har varit öppen, så alla på scenen här. Och om ett år vi åter er gärna komma åter till nästa produktion. Och om ett år vi
vi låter er gärna komma åter till nästa produktion. Och vi tackar vår underbara orkester. Tackar ljudet och ljuset och regi och så vår kökspersonal och så ni kära publik. Tack! Och om ett år vi låter er gärna komma åter till nästa produktion. Och om ett år vi låter er gärna komma åter till nästa produktion.